Ärade åhörare, i den här svåra tiden så är jag glad att se att det är så många som har samlats här på Sergels torg idag för att visa solidaritet med det ukrainska folket. Vi är just nu inne i en mycket allvarlig situation. Den hotfulla ryska utvecklingen, angreppet, det ryska anfallskriget mot Ukraina, det har pågått under nu en lång tid. För snart 8 år sedan så var det så att Krim annekterades utav Ryssland med militära maktmedel i strid mot folkrätten. Då började invasionen av Ukraina. Den fortsätter nu. Ryssland har förberett det de gör idag nu under lång tid. Vi har sett hur trupper har samlats kring Ukrainas... Hallå? Vi har sett hur trupper har samlats kring Ukrainas gränser. Uppbyggnaden har varit hotfull, den har varit konsekvent. Det har varit en inringning, en griptång kring detta arma land. Och planerar man och lägger upp det på det sättet, då syftar man ytterst till ingenting annat än krig. Det är så den krassa, realistiska verkligheten tyvärr ser ut. Det här är nu ett nogsamt förberett övergrepp. Och Ryssland skriver in sig i ett mycket mörkt kapitel i historien. Det offensiva anfallskrig som man har inlett, det handlar om att förstöra den ukrainska staten. Förstöra den ukrainska demokratin. Kollapsa de statliga systemen och skapa dominans och överhöghet från Ryssland. Och det är så att det är ingen tvekan om vem som bär ansvaret för detta. Det är Ryssland och ytterst Vladimir Putin. Det ryska agerandet är ett direkt hot mot den europeiska säkerhetsordningen. Och därmed också mot svenska intressen och mot vår suveränitet. Och det ryska agerandet kommer att ge långsiktiga konsekvenser. Det vi nu lever med, det är en öppen konflikt om värderingar. Demokratiska, fria och öppna samhällen står mot ett ryskt auktoritärt ledarskap. Gårdagens beslut i FN om kraftiga sanktioner mot Ryssland, det var mycket viktigt. Och det är viktigt också att i den situation vi nu är i inse att det här kommer inte att vara snabbt övergående. Den ryska stöveln, den har nu satts ner i Ukraina. Och det tycks inte finnas gränser för den ryska regimens negativa agerande. Det hot som ryska presidenten riktar mot omvärlden, det är fullständigt oacceptabelt. Och i spåren av den här auktoritära regimens framfart skrivs nu historien i blod, i död och övergrepp. Språkbruket är brutalt, hotet om vedergällning och synen på omvärlden, det är en despots sätt att bete sig. Ryssland skriver nu en djup och skamfull historia som av eftervärlden kommer att beskrivas som ett historiskt illdåd av stora mått. Människors liv offras nu på slagfälten i Ukraina. Det är barn som förlorar en mamma och det är barn som förlorar en pappa. Det är släkt- och vänskapsband som slits sönder. Det är oskyldiga människors liv som förintas. Och allt det här sker bara för att despoter i Moskva med sin förvrängda världsbild ska förverkliga sina stormaktsdrömmar. Vår solidaritet med Ukraina är solid och tydlig. De kämpar nu för sin frihet, sin demokrati, sin frihet. Och i ett historiskt perspektiv har vi inte i Europa sett ett liknande grymt, omotiverat och förkastligt angrepp, ett övergrepp på en fredlig demokrati sedan andra världskriget.
Sverige ger redan nu ett omfattande stöd till Ukraina. Vi har jobbat intensivt med detta under hela vår regeringsperiod, 8 år snart. Och det här arbetet tar nu inte slut, utan vi förbereder beslut om nya stödåtgärder. Och det är viktigt att alla vi nu som finns här idag sprider till alla våra bekanta, till våran släkt, till våra vänner, att solidariteten med Ukraina inte får upphöra. Den måste vara uthållig och långsiktig. För oss som lever i demokratiska samhällen som är öppna är det viktigt att vi markerar när länders och människors frihet är hotad. Och därför måste vi ta tydligt avstånd ifrån det som Ryssland nu gör. Ingen kan förbjuda oss här idag att demonstrera, att uttrycka vår mening. Det kommer inga svarta bilar eller polisstyrkor hit som skickar oss som samlats här idag i fängelse. Och det är det här som visar skillnaden mellan det demokratiska Sverige och det auktoritära Ryssland. Min och alla våras tankar finns nu hos den ukrainska befolkningen och deras kamp för frihet, demokrati, nationell existens. Deras kamp handlar också om Europas frihet. Vår frihet och solidaritet får inte inskränkas av diktat ifrån Moskva. Inget land i det demokratiska Europa vill leva under en stövel eller under en skugga från Moskva. Tack för att ni har lyssnat.